Och nu vill jag fram Maria Mostadius som här, ja, har du fått din mygga nu? Ja, men vad bra, strålande. Hjärtligt välkommen upp på scen här, Maria. Och du kommer ju från Biologiska museet i Lund, där du är museintendent. Och du ska tala om stängning av ett museum som sen återuppstår, kan man säga. Stämmer det? Ja, det stämmer bra. Strålande, varsågod. Tack. Ja, det blir lite fortsättning på Fredriks det här. Jag ska berätta en historia för er om när våran publika verksamhet stängde och hur vi utvecklades. Vad hände sen? Man kan säga att om alla bra historier brukar börja så ska man säga att det var en gång tre museer. Det zoologiska, det botaniska och det entomologiska. Och till vänster så ser ni byggnaden där det entomologiska och det zoologiska huserade tidigare. Och till höger det botaniska. Så det här är historien om våra tre museer som blev ett. Och om en elak rektor som bestämde sig att nej, vi behöver ingen utställning längre. Men det är också en historia om hur vi gick vidare. Hur hittar man egentligen sin identitet när någon har tagit den ifrån en? Och för att ni ska förstå lite bättre om vart vi började och vad vi kom till, så tänkte jag berätta lite grann om våran flytt. Den här känner ni ju igen, för den har ni ju sett. Det här är ju Kilian Stobeus som är grundaren av våran samling. Så vi började 1735, och det här är historien om vad vi gör idag. Men det är inte första gången vi flyttade, utan vi har flyttat fem gånger tidigare. Och nu var det alltså dags igen. Och vi flyttade hit, inte bara till Arkivcentrum Syd. För där hamnade zoologi och botanik, men även till ekologihuset som ligger på vår institution. Där hamnade entomologin, alltså våra insekter. Och vi flyttade från det här, som ni ser till vänster, det var den gamla skelettsal, till ett magasin. Ni ser ju vilken skillnad. Det är inte alls samma sak. Och vi gick från en publikverksamhet till ett forskningsmuseum. Och det är en helt annan sak också. Vi hade ett år och tre månader därpå att flytta 15 miljoner djur och växter. Och om man räknar om det så blir det 37 900 objekt per dag. Ni hör ju hur vansinnigt det låter. Och tack och lov så behövde vi inte packa allihop var för sig, för då hade vi nog inte varit ute än. Men det gick vägen med två timmar till godo innan deadline. Då gick jag sista svängen runt zoologin. Vi fick en flyttfirma som inte hade någon erfarenhet av att flytta samlingar tidigare. Spännande, spännande. Det krävdes väldigt mycket tålamod och fruktansvärt många speciallösningar. Men det gick. Och det här är några exempel som på det vi flyttade. Det här är våtpreparat i formalin och etanol. Det var herbarieark och böcker. Det här är vårt äldsta herbarium, Herbarium vivum från 1600-talet. Och insekter på nålar. Det är bara en del av det vi var tvungna att flytta under det här dryga året. Samtidigt så skulle vi förse hela forskarvärlden med material. För förfrågorna fortsatte att komma in. Och vad de sa var att nej, ni får inte säga nej. Så det var bara att göra allting samtidigt. Men det var ju inte bara att grått och trivst och helt hopplöst där. Utan det öppnade ju även upp för nya möjligheter. Material som inte hade varit tillgängligt tidigare kunde vi låna ut. Vi gjorde det tillsammans med Historiska museet, en zoologisk sal. Och vi kunde tillgängliggöra mer material
till utställningar på vår egen institution. Vilket studenterna tyckte ju var jätteroligt. Men vissa saker blev vi väldigt medvetna om. Och det var vår samlingsvård. Hur eftersatt den var. Och det märkte vi bland annat en vecka innan vi skulle öppna den zoologiska salen. Då bestämde sig en av vargarna att rämna totalt. Både skinn och gipsstruktur bara rasade. Och vi tänkte, åh herregud, vad gör vi nu? Ja, det var ju bara att plocka upp den och ta utföra en liten operation. Men vi fick ihop den i tid. Och den ser faktiskt helt okej ut idag. Men sen kom det ju den där dagen, den 12/12/2012, när flytten är färdig. Och vi står där. Jaha, vad ska vi göra nu då? Hur går vi vidare? Och jag hittade det här citatet. Jag tycker det kan prata ganska, visa ganska tydligt vad egentligen en biologisk samling handlar om. Nothing will ever replace the taxonomic knowledge and training that museums provide. Funding is the areas should become a national priority. Otherwise, knowledge of this planet, biodiversity, and all the potential benefits therein will be lost. För att en naturhistorisk samling är ett bibliotek, kan man säga. Över naturen. Den visar dåtid, nutid och även naturens framtid. Och vi började fundera på, vad kan vi göra egentligen? Vad ska vi pyssla med framöver? Och det här är några saker som vi kom fram till att, jo, men det här kan vi ju faktiskt göra. Om man tittar på de här så ser man att det är väldigt mycket undervisning. Vi tillhör ju ändå universitetet. Men även teknik som analyser, industri, kunskap kring ben, alltså osteologi. Så utbildning och teknik, och framstegen framförallt inom tekniken, är någonting som vi har tagit fasta på. Och ibland så har vi faktiskt inte bara universitetsstudenter. Som den här klassen från gymnasiet som vi hade förra året. Det är jätteroligt att ha dem här. För de har en helt annan bild av vad universitetsstudenter tittar på. Jag tror min favorit är, shit, det här är nog den mest freaky grejen jag någonsin har sett, sa en kille. Vad han tittar på egentligen, det var ner i ett mikroskop på en bägarlav. Och jag stod där och småfnissade inte grann och tänkte att jaha, om det är väldigt freaky, då var det mycket roligt att upptäcka. Men inom forskningen så är det forskarna som driver oss. Det är de som får oss att utvecklas. Och utveckla framförallt våra tekniker. Vad kan vi göra med vårt material? Så att när vi fick frågan om att plocka fram en bloddroppe ur en fjäder i en smutskam så tänkte jag, va? Kan man det? För tidigare är det normala sättet, om man säger så, att göra det här på, att ta fram DNA av en fågel, är att man tar en liten skinnbit under foten på den. Det lämnar ju ett märke och man ser liksom att någonting har hänt. Men en bloddropp i en fjäder, den är ju lite sådär gömd. Man plockar ur fjädern lite försiktigt ur fågeln och så gör man en liten lucka. Och där inne så sitter en liten bloddroppe. Och den där pillar man ut. Och sen stoppar man den i ett rör. Så skickar man den till forskaren på analys. Och så stänger man den där lilla luckan. Och ingen kan se att den där bloddroppen någonsin har plockats ut. Och det där kan man göra ganska många gånger, för det finns ganska många bloddroppar i en fågel. Så det tyckte vi var lite sådär smart. Och det är en sån där exempel på vad vi har kunnat göra. Liksom. Hur vi kan utveckla våran
vår service och hur vi kan använda våra samlingar. Sen fick vi en ganska kul grej så där, som vi inte heller har testat tidigare förra året. Och det var en förfrågan från Smithsonian, det där lilla museet i USA, ni vet. De ville låna en fisk. Och det där med att fylla i papper och skicka saker i etanol till USA, det är en halv vetenskap. Så vi tänkte, vad fan, så det här ska du kunna göra själv. Så vi kontaktade biomedicin och sa, hej, har ni en mikroskanner som vi kan få låna? Ja, visst, så. Det är lite synd, för den här är riktigt snygg när den kan snurra, men nu fick inte jag till det, så ni får en stillbild tyvärr. Men min kollega åkte dit, han fick strippa ner till kalsongerna och så fick han gå in i ett labb som var helt sterilt, och där gjorde vi det här. Och vi tyckte det var rätt coolt att Lund kan faktiskt också. Ha. Och de var väldigt nöjda. Sen har vi haft lite sådana här roliga projekt för det. Jag ska se om jag kan få till det här nämligen. Ska vi se. När mina kollegor går på semester, då hittar jag på bus i labbet. Ska vi se. Vi började nämligen med 3D-skanning. För vi kom fram till att vi hade testat lite tidigare så där, med några modeller från, som var så där 100 år gamla, som de använde i utbildningen. Vi tyckte att det där var ju lite synd om de gick sönder. Så att det var det första vi testade med. Sen så började vi skanna in annat material. Och det här är ju ganska användbart. Liksom hur det nedersta ni ser här är en uroxe. Det översta är en ko från idag. Alltså ni ser ju vilken skillnad. Men det där är ju ingenting som man liksom så där bara vet. Så att, men att göra så här och använda materialet på ett helt annat sätt än vad vi har kunnat gjort tidigare. Genom teknik, vilken hjälp, öppna nya möjligheter. Och den här finns faktiskt tillgängligt, så det här kan man gå in och titta på, vem som helst. Var än man sitter i världen. Du kan ladda ner dig. Du kan 3D köra dig genom en printer och få ut de här kranierna. Oavsett vart du sitter. Och det är helt gratis. Det behöver bara, för man behöver bara fråga och lov och säga, hej, är det okej, vi ska få låna? Ja visst, säger vi. Så det är sådana saker som vi håller på med när vi får möjlighet. Och det är någonting som vi känner att åh, det här kan vi utveckla. För det här sparar också på vårt material. Vi behöver kanske inte alltid låna ut originalet om det är någonting som är känsligt. Utan man kan börja så här. Man tittar på någonting som är inskannat och kan gå in i små detaljer och titta. Och sen om man vill låna det så får man ju självklart göra det. Vi använder också en sida som heter Sketchfab, och den kan man gå in och även hitta andra objekt. Men vissa saker, de ändras ju aldrig. Och det här hittade jag i en av våra journaler från 1920. Det är våran dåvarande konservator Herbert Berlin som skriver. Och det här kan jag känna igen mig. Har Ehuru förgäves försökt sökt efter en lämplig låda efter subfossila horn. Alltså det där känner ju jag igen mig. Den perfekta lådan finns ju aldrig där när man behöver den. Varken i källaren eller på vinden fanns något dylikt. Och sen också längre ner hur han förklarar den frustrationen man känner när någon har haft ut en låda och så har de blandat ihop etiketterna.
Alltså vilken mardröm. Och det här är alltså för 100 år sedan. Och vi sitter med samma problematik idag. Så hur än vi beter oss och hur mycket teknik man blandar in, så står man fortfarande där med samma problem som man hade tidigare. Så vissa saker ändrar sig aldrig. Tack för mig. Ja, det var ju ett jättejobb ni har gjort här med flytten och allting. Mm. Och nu är vi ju på samlingsforum, så det är kanske öppet mål här. Men alltså, du nämnde ju eftersatt samlingsvård, att du märkte hur det var. Hur är det nu på samlingsvårdssidan? Det är bättre, men vi är väldigt små resurser. Nu är ju... kan man framförallt säga att histologin som har ändrats väldigt mycket och har till inom verksamheten. Och där är vi faktiskt bara 2 stycken på cirka 2 miljoner objekt. Så att vi har det vi gör. Så. Ja. Men det går i rätt riktning. Ja. Summorna blir så stora inom naturhistoriska samlingar. Så jag hoppas att de här 37 000 per dag, det var liksom... kunde vara flera tusen kanske i någon... Ja, alltså mycket, ja, mycket lik sitter ju i samma låda. Liksom. Så att, ja, det är det jag menar, att annars hade vi varit ute. Vi hade inte varit ute i tid. Ja. Det är intressant att du nämner det lite grann som ett bibliotek, tycker jag. Era samlingar. Mm. Ja, kan du utveckla det lite grann? Jag brukar tycka att det är ett bra sätt att beskriva det, för att vi har ju, till skillnad från när man pratar gallring här, så att man inte ska ha för mycket på allting. Men vi behöver ju verkligen mycket av samma sort för att kunna göra de här vetenskapliga studierna och se hur det ser ut över en lång period. Och vi lånar ju ut till hela världen. Vi förser, som ni såg på kartan, så förser vi ju hela världen med material. För de vill titta på någonting. Och det är som ett bibliotek, du lånar och du lämnar tillbaka när du är klar. Mm. De går in via er databas på något sätt och ser, precis, vad ni har. Ja. Ja, fantastiskt. Så det är så vår verksamhet fungerar. Ja. Har vi några frågor här till Maria? Mm, där har vi en fråga. Mikrofonen är på väg. Vi börjar här med Carolas mikrofon. Mm. Hej, Karin Tetteris, Armémuseum. När man då är som ni en museisamling eller flera museisamlingar som blir av med sina utställningslokaler, jobbar ni med virtuella utställningar? Är era samlingar digitaliserade på det sättet så att ni har tillräckligt med bildmaterial för att jobba på det sättet istället? Vi har börjat, och det är någonting som vi strävar efter att mer ska bli tillgängligt. Vi är inte där än idag, utan vi är ju fortfarande väldigt mycket än bara enbart för forskare. Och det är jättesynd, för vi får fortfarande nu efter 6,5 år folk som ringer nästan dagligen och säger: hej, när är ni öppna? Så att vi vill ju verkligen att fler ska kunna få ta del av våra samlingar. Och vi har ju den fortfarande drömmen att vi ska få nya lokaler en dag till att kunna öppna igen. För det är så synd att de bara ligger där. Eller bara, det gör de ju inte. Men de är bara tillgängliga för forskare, ska jag säga. Ja, jag förstår. Tack. Åsa Dahlstedt, Naturhistoriska riksmuseet. Du sa att ni hade avbrutit allt utlån. Stämmer det? Nej, vi gjorde ju aldrig det under flytten. Vi fick ju inte. Så att det kanske var jag som var oklar. Nej, det var jag som uttryckte mig otydligt. Ni avbröt inte? Nej. Hur klarade ni det? Ja, hur klarar man det? Man packade en sak och så tog man ett lån däremellan. Det var liksom, det var bara tvungen att gå ihop, tyvärr. Vem var det som bestämde att ni inte fick avbryta lånen? Det var vår chef faktiskt, vår dåvarande chef.
som tyckte att det skulle fortgå. Okej, bra. Min chef vill nämligen avbryta utlån. Då kan jag vara nöjd med den. Jag tycker det låter klokt. Tack. Ja, träffas och utbyta erfarenheter på samlingsforum. Det är bra. Ja. Talar vi samma språk allihopa. Ja. Har vi några fler frågor här till Maria? I så fall så får jag tacka dig så väldigt, väldigt mycket för att du kom hit och pratade om det här. Och så tycker jag vi ger dig en liten applåd.